Abre o chá do chumão, garoto. Oh my god, Drury! Liat! Oh, FIFA, abre! Tadarum! Yes! Oh, FIFA, vad epic! Nu tar du de två andra utanför också. Du måste ju... Alltså, Ja, ja, men kör medkit och sen så går du ut och buddrejp! Brishan! Fy fan vad du skrämde bajset ur dem alltså! Ah, det är fan mörda! Nej!